Nu har vi där höghus med spacerna. Ett nytt bibliotek. Nya biblioteket. Här är en helt brännäv. Conny Design med barnröst. Äldre typen. Sen har fått 9 våning som regering. Det är 1-2 nu. Äldre typ. Den här brännäv. Den här nyaste typ. Va? Då hinner vi då. Hinner vi vara här också. Titta, innan var det. När jag grär. Barnröster 0. Nollan var öppnaren ute. Det är vanröst på den här, hög vanröst. Den ser 16 stöter sig. Äldre typ så här. Den här är som Kai. Och vi är en brännöv här. Så att den är som Savanna Po. Andra våningen. Så först har man. Kone, det var det på Savanna Po. Kona här någonstans. Där står det. Kona. Ska vi kolla det? Kolla lite här och så kan vi ner för att ta video. Mm. Här så ser det här uppe. Här är hörsalen. Där inne var vi en gång. Kan ta en tur här för lite fort. Här är en sits här. Man, något bord här någonstans. Här är någon bord. Någon jättekonstig makfär. Där är trapporna till, ner till Konehus. Vad är det? Där är WC. Bra att veta till det. De har ett WC. Nu kommer vi in i en avdelning med Aldo. Här har aldrig varit för. Det är jättestort. Titta. Jättefridigt. Så när man ska gå och kolla på gallerian. This is this, what you think? It's like the new Roanoke library a bit. I think it is. Jättesnyggt. Det har vi väl pekat. Titta. Det har vi en nyttare otisken tvåare. Hydro här. Där ser vi höghuset med Conny Design. Så det är Conny-huset. Där är också en ingång där nere. Så där. Där är en annan ingång. Sen har ingången där nere man far också till biblioteket. Jajamän. Så kan man gå in på båda, så där kan man gå ut nu när vi ska till galleriet. Vi ska gå ut en annan ingång. Vi kan väl gå ut där nu när vi ska till galleriet, va? Nu tar vi minispacen och fuckar ner. Vi har bara filmat 2 minuter. Men vi ska, här är modern hovack. Hovack, styrning. Det var för ventilationen man får. Här är en ny dörr. Här är en sån här häng. Jag tror att man ska stå här mot den och någon dricka eller någonting där. Så här. Är det någonting? Eller är det en pry? Är det en prynadsgrej eller? Nu åker vi ned. Här är styrningen. Den är samma som höghuset. Fast med vanröst och så är det äldre typ. Den enda äldre typen här. Kona design. Här är design. Grappar. Här är eller typ där en ventil. Andra våningen. Wow, den är snygg dock. Så går vi till gallerian och sen åker vi sist. Och sen måste vi gå tillbaka. Ned. Det är som sagt bakdörren. Vi måste ha en tagg till den. Kommer ut på våning 0. Och 0-1 för. Epic. Eller typ. Men utan blonk. Första våningen. Ska vi gå ut den bakvägen där då man fan. Så vi kommer. Nu går vi ut så kan vi se här nere. This is this. This is like the new Roanoke library. Där är någon som dör där. Så. Ja, ser du den nya ingång här? Nu går vi ut ur detta. Wow. En ny ingång här var varmt. Här trots inte någon sån. Tagg, stadsbibliotek. Här var nya biblioteket. Där har vi höghuset där.